Simon har äntligen kommit hit. Hon springer runt i rummet hit och dit. Hon slår sig ganska ofta, både gul och blå. Men hon reser sig och skrattar högt ändå. När hon vaknar varje morgon ler hon stort. Och vi undrar smått förbryllat vad hon gjort. Då har hon hällt ut vatten, kanske ätit lite sand. Knäckt en massa ägg med sin lilla hand. Sen stiger man väl ner från sin varma morgonsäng och upptäcker allt fler saker som hon gjort. Hon kanske har hällt ur vår fil. Hon kanske ritar fritt i smör. Vårt kök har ändrat stil för att jobba ganska fort. När man tittar bort ett ögonblick har hon lämnat rummet och man undrar var hon gick. De låst dörren till toaletten och kan inte komma ut. Men hon sjunger glatt en sång med lyckligt slut. Simone tycker att golvet är allt för kallt. Med knäckebröd och kläder och gud vet vad som hon sprider runt i rummet om och om igen. Och snackar med dockan, traktorn och sin låtsas vän. Sen stiger man väl ner från sin varma morgonsäng och upptäcker allt fler saker som hon gjort. Hon har ritat på vår vägg en sol, kanske en äng. En pappa med sitt skägg som hon jobbar ganska fort. Från sin varma morgonsäng och upptäcker allt fler saker som hon gjort. Hon har ritat på vår vägg en sol, kanske en äng. En pappa med sitt skägg för att jobba ganska fort. En mysig månad, svårt att sitta still. Det är precis som tiden inte räcker till. Och när vi lämnar dig på dagis har du bråttom med förstås. Du har inte ens tid att säga hej då till oss.